I nästa del av vårt 4G-routertest har turen kommit till EON 2000, en router som jag har jobbat mycket med det senaste året, och därför är det lite extra kul att ställa den mot de andra routrarna i testet och se vad den presterar. EON 2000, den har två stycken nätverksportar och en 4G-uppkoppling via de två antennerna på framsidan. Den här routern finns utförande med ett eller två simkortsplatser, och dessutom så finns den med wifi som tillval. För den som inte gillar plastkapslingen, ja, då finns det också metallkapsling att tillgå. Den här routern kopplar upp sig via LTE Cat 4 och det har en teoretisk maxhastighet på 150 megabit per sekund. I våra test så ser vi att den här routern presterar extremt bra. Den presterar någonstans mellan 93-95 megabit per sekund som max och ligger och pendlar mellan 86-93 stadigvarande när vi testar den i storstadsmiljö. Och det tycker jag är extremt bra prestanda för en router i den här prisklassen. Och då ska man också tänka på att den här routern har en molntjänst som gör det möjligt att fjärrövervaka den, vilket också ligger och drar lite uppkoppling hela tiden eftersom den här synkar en rad driftsparametrar med molnet hela tiden. Och det gör den för att du ska få en stabil uppkoppling och kunna följa routrar ute i drift och se om någonting för tillfället inte fungerar som det ska. Då har turen kommit att placera upp EON 2000 på den här jämförelseskalan. Och EON 2000, den kvalar faktiskt in lite snabbare än RUT X09. Vilket är lite förvånande eftersom RUT X09 är en LTE Cat 6 router. Jag tror det beror på att Encore Networks har jobbat väldigt mycket med sin firmware i EON 2000 under det gångna året. För mer information om EON 2000 så besök vår hemsida www.induro.com.